halva tallriken alltid ska bestå utav grönsaker. Och där är ni fria att välja precis vad ni vill. Ja, då får jag ha en fråga här. Var det inte meningen att det skulle vara en kurs för folk med viktproblem? Det är för fan bara jag som är fet. Ja, fast nu så håller vi ju på och pratar om våra grönsaker på tallriken. Ja, okej, då har jag en fråga. Är kexchoklad en grönsak? Nej, det är det inte. Men en sammansatt måltid ska alltid bestå utav kolhydrater, proteiner och alltid grönsaker. Och kolhydrater, det är sånt som pasta, ris, potatis. Ja, då har jag en fråga här. Om man inte går ner i vikt, får man pengarna tillbaka då? Nej, hur menar du då? Jag har ju för fan gått upp i vikt så jag börjar. Jag måste ju få kompensation. Jo, fast det handlar ju ändå om att du som... Vad fan? Har du gått ner något av det här? Ja, det är lite. Du har aldrig varit fel. Ja, fast nu så tycker jag att vi tar och återgår till våran tallrik här. Två kokta potatisar. Ja, då har jag en fråga. Får man mazarin till kaffe då eller? Om det är så att... du gärna vill ha en mazarin till kaffet, då kan du alltid spara points. 3 glas vin till exempel, det motsvarar en mazarin. 3 baljer vin för en ynka pyttig mazarin? Ja, nöden har ingen lag. Men du kan alltid motionera, det hjälper ju faktiskt. Jag ska ha mazarin. Vad fan är ni på jävla elektriker?